Här har vi den här sköna bilden. Vad är den där kallas för någonting? Huvudfoting, ja. Och jag funderade lite på det här. Varför liksom när barn börjar rita, varför missar de alltid kroppen liksom? Alltid så här, de monterar på fötter på ett huvud liksom. Då hade jag bara lite en sån här egen teori, den är inte vetenskapligt bevisad, men är det inte så att barn kanske inte känner att vuxenvärlden sänder ut någonting ur sin känsla, utan att det är väldigt mycket en mun som pratar, som är stressad, som har stängt av sin egen känsla. Och sen är man på barnets nivå, så är det ett par fötter som går omkring, de ser man ju hela tiden när man kryper omkring på golvet. Och jag tror någonstans att det kan ju vara barnens sätt att liksom bara rita vad de ser, för barn är ju väldigt kloka. Jag har sett barn, jag hjälpte en kille när han var i tonåren. Så fick jag tillgång till hans socialutredning och det blev lite såhär grossy. Men där stod det att när han var 2 år gammal så tog han sin egen avföring. Så gick han och ritade fyrkanter med sin avföring på tapeter. Det var bara fyrkanter. Och det var ingen som kunde förklara vad han gjorde. Men min lilla tanke och teori var ju, han ville ju ha någon form av ramar, för han var ju uppväxt i en narkomanhem. Hans föräldrar knarkade heroin. Han blev misshandlad, hans tvillingssyster. De hade liksom otryggt hela tiden. Så den här lilla 2-åringen var så klok så han signalerade med sin bottenkänsla att han ville ha en bastrygghet. Och jag tycker det blev ganska logiskt. Så. Och han kunde själv medge att det var det han längtade efter när han var liten. Trygghet, trygghet, ramar. Någon visade vägen och så vidare. Men det var ingen som begrep. Jag har lite teori om att barn visar oss mer än vad vi tror på. Sen har vi en del till, och det här är ju faktiskt, det här kan vi prata samhällsproblem. Det här är ungefär vad som visas upp, vad som gäller. Och när jag träffar tonåringar som i princip blir utbrända på grund av att de sitter timme efter timme, nästan dygn, framför datorer, det är ingen som går in och stoppar dem. Föräldrarna säger, ja, men vi har försökt stoppa, men han blir så arg då. Och jag bara, okej, du är rädd för ditt eget barn. Det var en kille, honom fick de ju köra in. Han svimmade och var uttorkad. De kör in honom 17 år gammal genom dropp. Han satt i 48 timmar. Ingen hade stoppat honom. Och samtidigt så är det så himla intressant. För att vi säger till ungdomarna då att tv, dator, droger, sex, smink etc. Alltså vi kritiserar barnen för att de använder det och fastnar det. Men var det barnen som uppfann det här eller? Utan det här kommer ju från vuxenvärlden. Och i nästa led kan vuxna föräldrar säga, ja men det är ju så det är, jag har så mycket på jobbet. Det är lättare liksom att det är så skönt när de får sitta där. Och sen skyller man hela tiden utifrån. Men har inte vi föräldrar också ett ansvar att säga att det här finns ute i världen och det är inte speciellt sunt. Och lära barnen varför det finns, för det här är ju också flykt. Och det är ganska bekvämt för oss vuxna att uppfinna de här grejerna, barnen får tillgång till dem. Och sen så kritiserar vi barnen och de unga för att de använder det här. Och jag tycker det är jättekorkat. Så. För att vi visar ju samtidigt, vi köper de här ytliga tidningarna. De ligger ju framme, Se och Hör ligger liksom, säljer hundratusentals upplagor. Det är dokusåper hela tiden som är på. Och vad gör man när det är fredagsmys hemma hos familjen? Var samlas man då någonstans? Framför tvn. Så käkar man fett och så tittar man på det här bara mal på. För det är väldigt, väldigt enkelt att komma undan på det viset. Man pratar mycket mindre med varandra idag än man gjorde förr. Man räknade ut att man pratar med sina barn ungefär 3,5 minuter om dagen. I effektiv tid om man ska samla ihop det. 3,5 minut. Och så undrar man varför barnen är uttråkade och söker, liksom inte känner trygghet. Jag träffar barn som varit mobbade i flera år i skolan. Ingen har uppmärksammat det. När jag frågar vuxenvärlden, ja, men han eller hon har inte sagt något. Och så intervjuar barnen, varför inte sagt något? Ja, men de lyssnar ju inte. Det är alltid det jag hör. De lyssnar inte. De har inte tid med mig. De har inte lust med mig. Det här är ganska beklämmande egentligen. Så. Jag har en annan teori här. Det är det här. Jag var med och coachade i en sån här docusåpa-program, Big Brother. Och när jag pratade med ungdomarna så var det ganska intressant. Liksom. Jag fick lite förstärkning i teorin. Alla de beskrev hemmakvällar, fredagsmys framför tvn. Lite uppmärksamhet från föräldrarna. Och de såg att föräldrarna satt och tittade på tvn så mycket. Så hur ska de se mig? Ja, men jag går in i tvn. Det är ganska smart.
Och sen så hämnas jag på mina föräldrar genom att slaska och daska där också för att tala om hur liksom förbannad jag är. Och sen så liksom blir någon form av både bekräftelse och bestraffning i samma stund. Och sen blir det ju det här att när inte det yttre hjälper så blir ju trösten då det här. För att vi kan ju inte, om vi lär våra barn att liksom, ja men ytligheten ska vara si och så och allt det här. Det är det som gäller, det är vad media och samhälle och föräldrar tillåter komma. Och det funkar ju inte. Barnen vill ha kärlek, de vill ha uppskattning, de vill ha bekräftelse. Och då blir det lätt så här, ja, ingenting, ja, då får jag väl döva mig istället. Och så lever man ut med lite knark, sex and rock'n'roll. Och det här är ju fortfarande produkter då som vuxenvärlden har skapat. Så de skapar ytligheten och bedövningsmedlen och sen så liksom låter man ungarna gå emellan det här. Och fortfarande är ingen där och stoppar dem. Och tillräckligt många föräldrar har hört och sagt, det är fel på samhället. Ja, men vad gör du då? Ja, men jag vågar inte bli så arg och det är kompisar och grupptryck och bli ensam. Ja, men ska vi alla sitta och knarka ihop och då har vi en stor skön gemensam? Så. Och det här är ju lite grann så här... Har du själv varit barn? Och ni var ju överens om att ni alla har varit barn, eller hur? Men om ni frågar lite grann så här. Hur blev du bemött av vuxenvärlden? Ta ett par djupa andetag. Kan ni göra det så här? Känna lite här och nu. Så. Och så lite så här, bara känna efter de här barndomsminnena. Du själv i ditt tonårsrum. Du själv med dina föräldrar, med dina lärare. Hur blev du bemött? Vad var det du inte gillade att du fick? Och vad önskade du mer från den vuxenvärlden? Känn lite på det, fundera lite på det. För du vet ju det. Och det som är så häftigt är att du har ju alltid tillgång till de här minnena. Och de minnena är ju kunskap för dig. Men det är bara det att vi har så himla bråttom att springa omkring i den här ytliga världen. Så vi tar inte rätt på den kunskapen som vi skulle kunna sortera och ge vidare till våra barn. Ni har kunskapen. Har ni hört det här uttrycket att erfarenhet är kunskap och resten bara information? Ja. Det är faktiskt Albert Einstein som myntade det uttrycket. Han myntade ett annat uttryck om galenskap. Har ni hört det?